Jag vill börja med att säga att ni alla är jättegulliga om det här med mugglet och liksom allting sånt. Skriver jättemycket fina kommentarer. Läkarintyg från vårdcentralen om det här med mugglet har orsakat obehag, huvudvärk, trötthet med mera. Det kanske stämmer, jag vet inte, jag kan kolla upp det sen. Barnen kan ju få kroniska sjukdomar av att bo i muggel. Kanske därför har huvudvärk också. Hade flyttat därifrån igår om jag hade hittat det. Tänker på barnen så att de inte utvecklar astma. Och det är det som jag är så jävla rädd för. Alltså ni fattar inte hur mycket jag skuldbelägger mig själv på grund av allt det här liksom. Just att Noah har svårt att andas. Det behöver inte vara därför. Vi har ju krupp och astma i familjen. Jag har ju liksom astma, men jag har aldrig behövt använda min astmaspray sedan jag var liten. Förrän jag flyttade till den här lägenheten. Pontus känner också av att det är tung luft här inne liksom och börjar hosta och liksom sånt som inte han heller har gjort förut. De sa ju till mig att jag bara skulle tvätta bort möglet. Och idag så pratade jag med min kompis Julia om det. Och hon säger då liksom att jag menar så, nej. Jag vet, vi pratade i alla fall massa om det där, men jag tror inte att hon heller tyckte som mig och liksom inte höll med dem. Så att jag är skiträdd. Jag ska försöka ringa till dem imorgon igen, tänker jag. Gladsheim då, som jag hyr utav. För att han som jobbar på Gladsheim var ju här och kollade alla ventiler. Och tydligen var ju alla ventiler stängda. Jag hyrde ju av Medo först. Som har lagt, eller som liksom har hoppat av allting. Sålde alla sina fastigheter. Och de satt in nya ventiler till mig. I sovrummet där alla tre barnen sover nu då. Men tydligen så har de inte öppnat dem. Utan de var stängda allihopa. Alla ventiler i hela lägenheten var stängda. Även fast jag vet att jag sa till dem, ja men kan ni kolla så att alla är öppna nu liksom. Alltså både i Nellys rum och här i vardagsrummet. Men alla var stängda. Så det är inte konstigt att det liksom är dålig luft här inne. Men jag tänker att det kanske inte bara är det som är orsaken till mugglet. Alltså mugglet måste ju komma från annanstans. Och de sa ju bara till mig att jag skulle tvätta bort det som var i Nellys rum och kommer upp igen. Då får vi kontakta igen liksom. Och jag blir så här, jag vill inte bo kvar här. Så jag tänker att jag ska ringa och säga det. Att det är inte jättekul att jag hittar mögel överallt. I duschen eller någonting sånt kan jag förstå. Där har vi inte haft problem med mögel. För det kan ju vara att man får städa bort. Som att det blir fuktigt och så i duschen till exempel. Men jag tycker att det är så äckligt. Och jag blir så rädd för barnens skull. Och jag vill liksom inte att de ska utveckla någonting på grund av det här. Utan om det är så att de har astma så är det ifrån mina gener liksom. Och Linus hade också krupp när han var liten. Så att jag är så jävla äcklad av att bo här. Jag vill ringa och säga till dem liksom att vi vill flytta nu. Vi har liksom, alltså vi kan få flytta till huset tidigare. Där det inte är någon mögel liksom. För att jag vägrar att bo kvar här. Och jag tänker inte att jag ska betala något mer. Jag vill ha tillbaka pengar för att jag bodde i muggel hela sommaren nu liksom. Och jag fick ju bara tvätta av mina grejer. Det var det jag skulle göra. Jag läste att du har rätt att få nedsättning av hyran från du alldeles skadan. Om du anmäler skadan av hyresbolaget. Och sen kontakta hemförsäkringsbolaget om möjligt i lägenheten. Tror inte man får hjälp, men prata med dem. Det kan jag också göra. Min hemförsäkring. Där kan jag ju ringa och prata med också. Det var bra tips. Jävligt bra tips. Skulle driva detta med hyresvärden för att få hyresreduktion. Annars driver det till tidningen för att belysa om att ni lever i ett hem som är skadligt för er. Och ni blir nonchalerade. Jag tänker att det ofta ont i huvudet och är trött. Vi levde i en miljö där min dotter blev jättesjuk och man upptäckte muggel. Vi fick en evakueringslägenhet och ingen uppsägning och slapp en hyra. Skitbra. Det var ju det jag trodde skulle hända med oss i somras. När vi hittade mögel i köket. Men nej. Vi fick ju bo kvar här. I möglet. För de var ju tvungna att få bort fukten först. Innan man kunde städa bort möglet. För annars skulle ju möglet komma tillbaka. Men nu har vi kommit tillbaka i ett annat rum. Ett helt annat rum ifrån lägenheten. Alltså liksom ett helt annan sida av lägenheten. Jag fattar liksom inte. Kan inte bo i Pontus lägenhet tills ni får flytta. Det tror jag fasen inte hade funkat. Han har så jävla mycket grejer där. Alltså det är så jävla mycket flyttkartonger. Så om det ska finnas någon lösning på det här så tror jag att det blir att vi måste flytta in till huset tidigare. För här tänker jag fan inte bo mer. Men nu har jag jobbat idag
barnen är sjuka och så, alltså man hinner inte. Det är så mycket med, alltså även fast Gabriel och Heli har varit på förskolan så är det så mycket med Noah och Nelly. Alltså Nelly är ju så himla sjuk nu. Så att det är liksom, jag har inte haft någon tid. Och när jag ringt till vårdcentralen då sitter hon så här, så att alltså jag har inte hunnit ringt någonstans. Men jag vet ju att jag måste ta tag i det imorgon. Kanske ska kolla upp så Noah inte har blivit dåligare med hostan av mugglet i lägenheten. Ja, det säger jag också. Men alltså, förlåt, min läkare på vårdcentralen, vår familjeläkare, jag måste ringa dit imorgon och säga att jag vill prata med någon annan. För att de sa att nej, men Noah har inte krupp. Det är inte krupp han hade. Och inte fan vet de det när jag ringde till 1177. Och de sa, ja men det är krupp, vi skickar en ambulans på en gång. Så att alltså, han den där jäken är så jävla dum i huvudet. Alltså han är det, mamma säger också det. Hon bytte ju familjeläkare från honom liksom, till oss också nu vi var små. För att han är så här. Alltså han är inte alls bra. Han satt ju bara och nekade allting till mig och sa ju att jag skulle testa hostmedicin på Noah. För det var ju tydligen slem han hade fått nu. Jag bara, det var inte slem när jag ringde i liksom så. Jag bara, man kan inte kolla upp om det är typ astma eller någonting sånt. Nej, det går inte att säga. Nej, det är inte det. Helt så här. Åh. Nej. Mysig vlogg, Amanda. Hur gamla är barnen? Leker de med varandra? Härligt att flytta. Hur stort är huset? Hur gamla är barnen? Gabriel är 4. Noah är snart 3 om mindre än en månad. Nej, det är en månad idag. Det är en månad idag tills han fyller 3. Helia är 2 och Nelly är 1,5. Leker de med varandra? Ja, de leker jättebra med varandra nu faktiskt. Alltså helt otroligt. Det var mycket värre förut när vi började träffas och liksom allting sånt. Men bara de här senaste veckorna, senaste månaden har de lekt hur bra som helst. Alltså jättefina mot varandra. Man blir så rörd av att se allting sånt. Hur stort är huset? Huset är 6 rum. Står det. 2 toaletter finns. Det är på 165 kvadrat. Om det säger er någonting. Har du tänkt att ha ledigt dagar vid flytten? Till exempel semester. Behövs säkert. Det är ingenting som jag har tänkt på nu, för att det är väldigt långt fram tills vi flyttar. Men det tror jag säkert att jag kommer göra. Nej, förresten, det gör jag nog inte. Det blir i så fall Pontus som säkert får ta ut semesterdagar. För att jag får inte betald semester. Kan jag få nu. Så att jag kommer nog inte göra det. Men när det är typ en helg vi flyttar på så kanske jag kan försöka byta helg med någon annan och lite sånt där. Det tar väl längre fram, men det var smart att tänka på det. Förstår att det är tufft med barn i småbarnsåldern. Alla behöver sitt och du förstår, om du förstår vad jag menar. Säkert blir det bättre när ni har flyttat och får en större yta. Ni gör det bra. Tack så jättemycket. Alltså det är väldigt kämpigt att bo här. Alltså det är ju muggen och det är, ibland är det kaos med barnen. Så att jag ser också fram emot större. Där alla inte behöver gå på varandra. Alltså det är verkligen någonting jag ser jättebra. Eller jätte... Någonting jag ser jättemycket fram emot. Jobbar han natt och är vaken hela dagen eller va? När sover han då? Nej, du vaknar Nelly. Så var det kommentarer på det. Tänkte det också. Tänkte på samma med det. Med hur han hinner få sömnen när han jobbar. Det är viktigt med sömnen och liksom 4 barn och sådär. Jag vet att han sover väldigt lite. Jag försöker få honom att sova på dagen. Men han planerar ju alltid in massa grejer. Och sen vill han vara vaken med oss. För att han vill umgås med oss. Och liksom allt så här. Så att jag försöker i alla fall att han ska sova. Och jag vet att det här inte är bra i längden. Så att vi måste ju liksom få mer rutin på det. När han jobbar natt. Och det tror jag också kommer bli bättre när vi flyttar till huset. För nu har vi ju sängen i vardagsrummet. Och alla är ju i vardagsrummet. Så vår plan var ju nu liksom att vi har flyttat in en madrass till barnens sovrum. Så där kan han ligga och sova på dagarna. Jag var tvungen att springa in till Nelly bara. Så det är jättemånga som ännu en gång frågar om Gabriel och Helia kallar mig för mamma. Väldigt mycket frågor om deras mamma. Och om deras mamma kommer jag inte prata någonting om. Och om de kallar mig mamma, det gör de inte. Eller jag, Helia vet jag. Alltså, jag vet inte hur man ska riktigt svara på det med Helia. Gabriel säger Amanda, nästan. Amanda, alltså Amanda. Amanda. Någonting sånt, säger han. Men det är ju mer Amanda än mamma. Mitt namn Amanda är ju väldigt likt mamma liksom. Och Helia har ju sagt mamma
till alla andra förut. Hon säger mamma till alla på förskolan till exempel. Och sen hör ju hon mycket att någon eller säger mamma till mig. Det är ju bara Gabriel som säger Amanda annars. Ja, Pontus också då, men han säger ju oftast älskling eller liksom något sånt där gulligull. Så att hon kallar ju nästan alla för mamma. Så att det är ju inte liksom så att hon bara ser mig som en mamma. Om ni förstår vad jag menar. För det gör vi ju inte. Det är ju inte så att vi tvingar barnen att säga mamma till mig och Pontus är pappa liksom. Så att kan ni sluta fråga det där nu? Och sen som Helia också. Jag tror att hon har svårt att skilja på Amanda och mamma liksom. Och sen blir det ju som när Noah när du säger mamma. Det är som Noah säger ju pappa Pontus, pappa Pontus. Hela tiden liksom. Så att ja, det är nog lite svårt för att de liksom ska försöka förstå. Om ni förstår vad jag menar. Så att snälla, alltså inga mer frågor om det. Är ni jättegulliga? Så blir jag glad för nu har jag svarat på det ännu en gång. Nej, men det var väl de kommentarerna och frågorna jag hade tänkt att svara på. Nu så ska jag bara sätta mig och kolla på Keeping Up with the Kardashians. Klockan är liksom på 8:30. Så att det blir en lugn kväll nu. Men tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera. För vi är snart uppe i 3000 prenumeranter. Är det inte det? Nej. Och 2900 är vi snart uppe i. Vi är 2899. Det är helt sinnessjukt. Och jag är så himla tacksam för alla som kollar och alla som prenumererar och alla som sprider vidare i kanalen. Alltså, jag tycker att det är så kul att ni uppskattar videorna så mycket. Men i alla fall tack. Stort, stort tack. Och jag hoppas att ni har det bra. Och så syns vi igen i nästa video. Hejdå!